Hej på er och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Det var ju ett tag sedan vi hördes här, typ en månad sedan. Och det beror ju på att jag, som några av er kanske redan vet, ni som följer mig på Instagram till exempel, för en månad sedan var med om en olycka. Jag har ju bara skrivit på Instagram att jag har varit med i en olycka, att jag har brutit mina fingrar. Och liksom om hur ont jag har haft och hur jobbigt det har varit. Men jag har inte riktigt berättat hur det gick till liksom. Och det har jag inte gjort för att jag har inte kunnat riktigt. Alltså rent fysiskt har jag inte kunnat använda mina händer nästan. Eller nästan inte alls. Jag har typ inte kunnat skriva. Jag har inte kunnat liksom filma eller klippa eller liksom använda dator eller mobil nästan alls. Jag tänkte att jag skulle vänta med det tills jag har blivit av med gipset och det har jag blivit nu. Så jag tänkte helt enkelt att jag i den här videon ska berätta hur det gick till. Hur jag bröt mina fingrar. Men också faktiskt visa olyckan för att den finns på film. Så det var menat att bli ett fint klipp, ett roligt klipp. Men det gick väldigt fel. Så jag har den på film, jag tänker att jag ska visa den här i videon. Och också att jag tänkte att jag ska visa hur mina fingrar ser ut nu efter olyckan och efter att jag haft dem gipsade. Det var i slutet av september som jag skulle åka till, eller jag åkte till Grekland tillsammans med en Facebookgrupp som heter Heja Livet. De hade bjudit med sig, jag tror det var 10 stycken kvinnliga entreprenörer, inspiratörer inom olika områden som skulle få segla i Grekland en vecka och hjälpa varandra, liksom utvecklas inom massa olika områden. Alltså alla skulle hålla i workshops om ämnen som de brinner för och jobbar med och är bra på. Jag skulle hålla en workshop om kroppsaktivism, kroppspositivism. Vi åkte ner till Grekland på lördagen, så vi var där lördag kväll. På söndagen så åkte vi runt med båten och badade och det var så jättetrevligt. Och sen måndag morgon så skulle vi bada från båten. Det var en del av en workshop vi skulle göra, att våga utmana sina rädslor. Den första saken vi skulle utmana vår rädsla med var att hålla ett kort föredrag om oss själva, varför vi är så himla bra och grymma och så. Och sen skulle vi våga hoppa oss, släppa taget liksom. Att vi skulle hålla ett rep från båten och med det kasta oss ut i vattnet och släppa taget. Alla gjorde väl det här, jag tror att jag var näst sist på tur att göra det. Och jag var jätterädd innan för att det är ingen sak jag brukar göra, hålla på och hoppa från en båt liksom. Jag var rädd redan för det här med att hålla ett föredrag om sig själv för att jag har extrem skräck för att prata inför folk. Det tror det eller ej, alltså det är lättare för mig att sitta och prata med en kamera så här, även fast ni är några tusen som tittar, än att stå framför 10 pers och säga någonting. Så jag utmanade mig själv i alla fall och gjorde det och sen tänkte jag att jag ska inte låta rädslan stoppa mig, jag ska våga göra det här också. Men det borde jag inte ha gjort. För att när jag stod där och höll i repet och skulle hoppa ut, alltså jag var så rädd, men jag bara, jag gör det, jag gör det, jag gör det. Jag hoppar ut. Alltså det går så fort. Jag inser verkligen nästan direkt att det är mitt fel. Jag tappar greppet efter liksom en sekund. För det gör så ont i mina händer. Jag faller ner i vattnet. Jag hamnar liksom under båten. Inte under segelbåten som tur är, men under en livbåt som hänger liksom efter segelbåten. Jag slår huvudet i den, jag hinner få liksom panik under en millisekund och tro att jag är under den stora båten. Och tänker jag, nu dör jag. Men det var i alla fall under livbåten, så jag slog bara i huvudet och sen lyckades jag komma upp till ytan liksom. Jag åkte ner igen och sen kom upp. Och alla skriker från båten, hur är det, vad händer, hur går det, typ, mår du bra? Och jag är först chockad och sen så säger jag typ, ja, jo, men det är okej. Och så tänker jag att jag ska
simma till båten, tillbaka till båten för att gå upp och bara låtsas som ingenting typ. Och jag försökte ta ett simtag. Och alltså den smärtan när jag försöker simma och det känns som knivar genom fingrarna på båda händerna när jag försöker ta sig i vattnet. Så jag skriker att nej, det är inte så bra. Och en tjej som heter Katarina hoppar i vattnet från båten, simmar till mig för att ta tag i mig. Oj, alltså jag kan inte simma in själv till båten. Vi är liksom mitt ute på havet och jag kan inte simma. Vi har inga så här flytvästar eller någonting. Så hon simmar ut och liksom drar in mig typ. Och liksom simmar med mig till båten. Och när jag ska sen klättra upp på båten så måste man ju ta en stege så här. Och dra sig upp. Alltså det gör så ont. Jag kan inte ens ta tag i stegen för att mina fingrar gör så ont. Alltså jag kan inte ens beskriva, det är verkligen som så här, alltså när jag böjer, det är som knivar som skär, som att fingrarna åker av liksom. Och jag bara, jag kan inte komma upp. Så de försöker liksom dra upp mig, hjälpa mig på alla sätt och vis. Och till slut kommer jag upp på båten och sätter mig på liksom, det finns som en bänk där man precis kommer upp. Och jag tittar på mina fingrar. Och de är... Nej men jag ser att det inte är bra. Att det är något som inte stämmer här. För det är inte bara att de gör ont. Alltså de gör fruktansvärt ont. Men de är liksom redan efter så här... Ja, de är helt sned. Alltså de pekar inte åt det hållet de brukar peka. De är inte raka liksom. De är sned. Och de börjar vullna upp direkt. Jag kan inte böja dem. Jag kan inte sträcka dem. Allt är så fruktansvärt ont. Och jag tänker att jag lägger in klippet här så ni får se hur det gick till. Vi är mitt ute på havet. Det finns liksom inte så mycket att göra. Jag ligger på båten. Jag minns att jag får hjälp att lägga mig ner på en liksom filt i skuggan. Jag är helt blöt. Jag kan inte liksom ta i något. Jag kan inte ta av mig det blöta för att jag kan inte använda mina händer. Jag ligger där under en handduk typ och försöker hålla händerna så här och inte titta på dem. Och jag frågar bara, hur långt är det till land? Hur långt är det tills vi är framme? Så att jag kan komma till en läkare för att det är inte bra. Jag känner att det inte är bra det här. Det kommer inte bara gå över. Och vi är 5-6 timmar från land. Så jag ligger där i typ 2 timmar på båten. Och sen, jag fryser så mycket för att jag ligger i skuggan, jag är helt blöt, jag har jätteont. Så jag får hjälp att försöka gå ner i min hytt, för då måste man ju också, man måste gå över och hålla sig i en reling, man måste gå ner och hålla sig i en stege för att komma till hytten. Och jag försöker där nere sen ta av mina baddräkten. Och det gör så ont, alltså bara försöka dra av sig en blöt baddräkt, alltså... Men jag har så ont i händerna. Nej men det var svårt. Och jag försökte ta på mig något torrt. Och allt tog så lång tid och det gjorde så ont. Och så la jag mig i min hytt. Och bara vänta på att vi ska komma fram till land. Till slut så kommer vi fram till land. Det enda som är att vi står i en hamn. Och då lägger man liksom till bredvid en annan båt. Så... Som man liksom sätter fast sin båt i. Ska försöka gå över vår båt. Över ett jävla staket. Över på en annan båt. Och sen från den båten. Liksom hiva mig ner på marken.
alldeles skrek rakt ut för att jag var tvungen att hålla i mig i båten. Och samtidigt så är det liksom 3 meter ner till liksom marken. Och man måste hålla sig och dra sig ner typ med några så här långa, långt ifrån trappsteg. Jag bara skrek och jag började gråta för det gjorde så fruktansvärt ont. Jag kände att nu blev det ju inte bättre i alla fall med fingrarna. Och det är en så himla liten så här, ort eller liksom stad som vi stannar vid. Vi försöker fråga var närmaste sjukhus finns. Då måste man ta en taxibåt över till en annan hamn där det tydligen, och sen en taxi därifrån för att komma till ett medical center, en typ vårdcentral. Så jag och en tjej som heter Caroline från Hela Livet gör det. Hon hjälper mig, följer med mig. Jag kommer dit. Det finns ju typ ingen läkare riktigt, utan bara sjuksköterskor där. Och de tittar på mina händer. Jag säger att jag inte vet om det är brutet. Och de säger att de inte kan utesluta att det är brutet. I have to do an x-ray. Jag måste röntga. Och jag frågar om man kan göra det hos dem. Och de bara no. De tejpar mina fingrar så här, 2 och 2, så att de ska hålla still mot varandra. För det är 2 fingrar som gör ont. Det är mitt långfinger på höger handen och mitt ringfinger på vänster handen. Så de tejpar ihop långfinger och ringfinger på båda händerna. Så att de sitter still med varandra. Men jag får ingen röntgen. Jag bestämmer mig för att jag måste åka till Sverige. För det finns ingen röntgen liksom i det närmaste där. Så Caroline hjälper mig. Hon ringer till alla sjukhus som verkar finnas liksom i det närmaste som man kan ta sig till därifrån den hamnen. Och det finns ingen läkare eller röntgen tillgängliga liksom alls den dagen. Då är det måndag eftermiddag typ. Det är inte liksom den lättaste miljön att vara på med brutna fingrar på en båt. Alltså jag kan inte ens ta mig fram, alltså jag kan inte ta mig till mitt rum, jag kan inte ta mig upp från båten, alltså jag kan inte göra någonting för att allt kräver att man går på stegar, drar sig fram, drar i rep, alltså det går inte. Så jag försöker härda ut hela kvällen och Caroline hjälper mig att boka flyg morgonen efter. Och jag har som tur att det är en annan tjej, Filippa heter hon, som jobbar på Odd Molly som har varit med på resan, som ska åka hem samma dag med samma flyg. Så att hon hjälper mig morgonen efter med att så här, ta min väska, alltså bara få av en resväska från en segelbåt när man inte har händer. Jag kan inte ens få av mig själv. Jag vill liksom hjälpa min jävla tysk gubbe båten bredvid och typ lyfta av mig. Och det var jättesnällt, inte det, men det bara kändes så. Det var inte roligt liksom. Det gjorde så ont allting. Jag försökte ta om hans nacke så här, så att hålla fast mig. Jag kunde inte ta grepp liksom. Och ja, han fick hjälpa mig liksom av båten. Man behövde ta liksom en färja. Släpa upp väskor på färja till Aten. Och sen taxi och sen flyg. Och liksom bara ta sig runt över allt det här. Med tejpade händer. Till slut på tisdag eftermiddag landar vi på Arlanda. Då har det alltså gått 1,5 dygn sedan olyckan. Mina fingrar är fortfarande intejpade för att jag vill inte se dem. Och Emil kommer möta mig på Arlanda och kör mig direkt till Danderyds sjukhus. Och vi kommer in på akuten. Då när man ska anmäla sig så här och de frågar vad som har hänt, så tar jag upp tejpen från båda mina fingrar. Den synen alltså. Då har jag alltså inte tittat på mina fingrar typ sen. Alltså jag tejpade dem sen vi var på den där vårdcentralen i Grekland. Och ja, men jag ser ju att det inte ser så jättebra ut liksom. De är helt blåa. De är så svullna. Alltså det ser ut som 2 chorizos liksom på handen. Det är som 2 jättestora korvar liksom som inte går att böja. Och de pekar fel. De liksom följer inte de andra fingrarnas linje eller vad man ska säga.
Jag får komma in till en läkare. Han tittar bara snabbt på mina händer. Och sen skickar han mig på röntgen. Jag röntgar båda händerna och går tillbaka till väntrummet. Där jag inte får sitta särskilt länge för att sen blir jag inkallad till doktorn igen. Och då har jag fortfarande så här. Då har jag fortfarande så här hopp om att de kanske bara är rejält stukade. De kanske bara har en spricka. För jag förstår ju att om jag ska vara gipsad på båda händerna, om båda händerna är brutna, då kommer jag inte kunna göra någonting själv. Men jag får följa med direkt in i gipsrummet. Och då börjar jag storgråta. Nej men alltså, du gråter alltså mycket för att jag förstår ju direkt att mina fingrar är brutna. De är inte stukade, de är inte sprickade, de är brutna. Och jag ska gipsas. Och läkaren kommer in och han säger, ja, du kanske kan ana vad jag ska berätta eftersom du ser vilket rum vi är. Och jag bara gråter. Och det låter ju så hemskt för det är ju så bra att äntligen få hjälp. Men jag vill ändå inte ha det beskedet. Han säger att han har tittat på röntgenbilderna och att jag har haft extrem otur. För att jag har brutit båda fingrarna. Det ena fingret är värre tilltyget än det andra. Mitt högra långfinger är värre tilltyget än mitt vänstra ringfinger. Men båda är brutna och båda behöver gipsas. Sen så liksom går han ut och pratar med en annan läkare tror jag. Om hur de ska göra för att det är ju inte liksom idealiskt att ha två gipsade händer. Och jag säger liksom att jag jobbar liksom med att skriva och filma. Jag behöver några fingrar liksom. Även om jag förstår att jag måste gipsa så måste jag ha några fingrar fria så att jag kan jobba liksom. Jag bara, vi har precis flyttat så jag kan inte göra någonting. Jag behöver ju, jag har precis sagt upp mig, jag behöver tjäna pengar. Och han pratar om de ska gipsa båda eller inte. Och då hör jag ändå att de kommer fram till att bara gipsa med ena handen. Eftersom den ena är värre och eftersom jag ändå behöver kunna typ äta själv eller liksom, alltså om jag båda gipsade händer, det är inte bara att jag inte kan jobba, jag kan ju, skulle inte kunna äta själv eller liksom torka mig själv på toaletten, alltså ingenting. Vi bestämmer att vi gipsar min högra hand, allt utom tummen, vi gipsar den så här liksom, jag lägger in bild, och jag får en metallskena på min vänstra ringfinger istället. Och gipset blir inte så bra, de får riva upp det och göra om det innan det blir godkänt och vi kan åka därifrån. Och jag känner mig så hjälplös och det känns så himla, jag har så ont hela tiden i gipset, jag får liksom ta maxdos Alvedon hela tiden. Och Emil hjälper mig hem. Och sen får jag gå med det gipset i en vecka. Jag vägrar ställa in bokresan trots det här. Så min mamma följer med mig. Hon tar tåget till Göteborg och möter mig. Och är med mig hela helgen. Så att, för jag kan inte ens, jag kan inte öppna en dörr. Alltså jag kan inte öppna kylskåpet eller en bildörr eller vilken dörr som helst. Jag kan inte duscha själv. Jag kan inte borsta mitt hår. Jag kan inte klä på mig själv. Och i alla fall mamma och Emil har hjälpt mig med allt. Alltså de har duschat mig, alltså tvättat mitt hår, alltså torkat mig, alltså såhär med en handduk, inte såhär, jag har försökt liksom torka mig själv när jag var på toaletten. Det har inte varit så lätt, jag liksom att ta en stor tuss papper, alltså mycket mer än vad man bör använda för att annars har jag inte nått fram. Och så har jag tagit den på de här två och försökt liksom köra runt för att vad ska jag göra? Jag var hemma en vecka i Skåne hos mina föräldrar för att Emil behövde åka till Norrland och jag kunde inte vara hemma själv liksom eftersom jag inte kan göra någonting själv. Så då var jag hemma hos mina föräldrar och pappa hjälpte mig också att tvätta mitt hår och typ bredde min macka och så att alla har varit så himla himla snälla mot mig. Efter 3 veckor, för typ en vecka sedan, så fick jag ta av mig gipset. Då hade jag
Det var typ mitt femte gips för att jag hade blivit omgipsad 4 gånger. Först blev det fel, sen så fick jag ett nytt. Sen så när jag kom på återbesök så bytte de gips. Och sen blev det fel igen, så då fick jag komma till återbesök och byta gips. Och sen så var jag, när jag var i Skåne, var jag också inne på Helsingborgs sjukhus. Eftersom jag hade så ont och alltså, men det såg så illa ut i skenan, liksom det fingret som jag kunde se. Så att de hjälpte mig också och röntgade mig där och gipsade om. Så nu har jag fått ta av mig gipset och jag har fortfarande ont. Alltså konstant, dygnet runt. Det gör jätteont i båda fingrarna. Jag tar fortfarande max dos smärtstillande, men det gör ändå ont. Och det gör ju också att jag känner att jag inte har så jättemycket energi. Jag känner mig inte så pigg, inte så glad. Alltså både för att man blir trött av alla tabletter och man blir trött av att ha ont. Och sen så oroar jag mig mycket. Jag tänker mycket på hur mina fingrar ens kommer att bli bra. Det är inte helt säkert liksom. Även om jag får ta av gipset så är det inte så att fingrarna bara wow, nu är det precis som vanligt. Tvärtom. De är inte så jättebra alls. Men jag har fått massa övningar som jag gör nu. Det är ju massa olika så här, spänna, sträcka, sitta och försöka böja dem. Men det positiva är att jag har känsel i hela fingrarna. Så det är jag jätteglad för. Något annat positivt är att svullnaden har börjat lägga sig. Så det är bra. Det tråkiga är väl att det speciellt ena fingret är ju fortfarande väldigt snett. Det ser inte ut som det brukar. De gör väldigt ont och jag kan inte böja dem och sträcka dem som vanligt. Jag kan inte ta i saker som vanligt. Och det är väl det jag hoppas att jag ska kunna råda bot på med alla de här övningarna jag fått från arbetsterapeuten. Men de sa också att jag skulle kunna ha ont i ett år i fingrarna. För jag kan väl visa. Det ser ju mycket bättre ut nu än på de bilderna vi fick innan. Här är långfingret som är brutet. Och det ser jättefint ut, men jag brukade ha sneda långfingrar. Så att det är så här rakt är ju liksom, ja, det är ju en förbättring egentligen. Det är fortfarande ganska svullet liksom om man jämför med de andra fingrarna. Och ganska rött och torrt liksom. Och jag kan inte riktigt... Ja, de andra fingrarna kan man ju böja så här. Jag kan inte riktigt... Jag har kämpat nu en vecka med övningar och jag kan få ner det typ så här. Så målet är att det också ska kunna gå ner. Men det går lite över det andra fingret just nu, så vi får se vad jag kan göra där. Och sen så har vi då ringfingret här. Så ser ni att det är ganska snett liksom. Det är en böj här som inte brukar vara där. Jag har ju ganska sneda fingrar som det är. Alltså vissa har trott att den här också är bruten, men det är så här mina fingrar ser ut. Men grejen är att den här brukade också peka ditåt liksom. Och nu pekar de mot varandra istället. Jag övar på att böja den här också, men jag kan inte riktigt få ner den som de andra heller. Jag vet att det här antagligen blev en ganska lång video, men jag hoppas att ni tyckte att det var intressant på något sätt att få veta. Och jag tyckte att det kändes viktigt för mig att få berätta för er liksom så här ordentligt och liksom från A till B vad som faktiskt hände. Istället för bara skriva att det var en olycka. Jag vet att fingrarna. Och att ni faktiskt får veta liksom hela bilden av det. Och jag hoppas bara att, jag vet ju att ni är underbara. Jag hoppas att det, hur ska jag säga, ibland till och med när det här händer så kan jag få kommentarer på typ Instagram om att jag gnäller så mycket. Att det är så tråkigt att lyssna på mitt gnäll. Och jag förstår att det finns mycket värre saker som sagt. Och jag vill inte att det ska uppfattas som liksom att jag gnäller över allt. Men ibland så är det bara jobbigt och ibland har man ont. Och jag tycker ändå att det känns viktigt att få berätta och visa de sidorna också. Att liksom inte allt är så himla bra och går så himla bra hela tiden. Utan att det händer ganska mycket jobbigt också. Och det här är verkligen en sak som har varit väldigt jobbig för mig och fortfarande är jobbig.
som ni vet, så jag hoppas ni förstår mig. Skriv hellre ingenting om ni tycker att jag gnäller och skit och kollar klart. Nu har ni kollat klart när jag kommer till det här, men jag vet att de flesta av er förstår att det är inte för att gnälla jag berättar det, utan för att jag vill att ni ska vara delaktiga i både med- och motgång liksom. För det är så livet är. Tack snälla för att ni har tittat på den här videon och ta hand om er. Och om någonting känns fel, om man är rädd, man behöver inte utmana sig själv till allt. Det är okej ibland att känna efter magkänslan, att om saker inte känns bra, så behöver man inte göra det. Jag önskar att jag hade följt min magkänsla och inte gjort det där på båten. Ta hand om er, ha det så bra. Hejdå.